här någonstans som jag gjorde här. Här stängde jag av den här det här blocket med de här. Eftersom jag inte gjort det med de här som jag byggde här så blir allt det här en enda stor cell. Så när jag trycker på en och ska söka igenom ett cellblock så blir det hela det här de söker igenom. Trycker jag dock på den här så blir det bara den här lilla grejen eftersom jag stängt av med en dörr här. Oh. Det är för ursäkt för någon som har sprängts.